Och så här förstår du att när jag gick sista året på journalisthögskolan. Vet vad jag har sagt, Ken. Du ska lyssna på mig ibland. Lyssna på mig ibland när jag pratar. Du ska inte ha så bråttom. Lyssna och lyssna. Nu är han död i alla fall. Känns jävligt skönt. Och ingen kommer någonsin att hitta lik. Aldrig. Bra. Då är vi lika goda kolsypar. Kukbrodig. Och sätt dig där bak. Sätt dig där bak! Jag sätter dig där bak! Jo, jag har haft ett långt samtal med Christer. En natt man hade tagit knark. Pratade bredvid mun, som man säger. I knarkarkretsar. Han golade. Det var hans gode bror, Sven-Erik, som bad honom att utföra det smutsiga dråpet. Skulle Sven-Eriks bror ha dödat Christian? Just det. Sven-Erik, Svempa, vår chef. Nej. Nej, du ljuger. Det vet du ingenting om. Hur skulle du kunna säga det? Hur skulle du kunna veta det? Har du hört talas om makt, alltså klart? Makt, ja. Ja, det har... Men det har inte Sven-Erik någon makt. Det är ju Anita som har all makten. Christians fru, gamla eller döda, eller enka. Hon har all makten nu. Du känner inte till att Svenpa och Anita träffas? Du känner inte till att de har ett förhållande? Du känner inte till att de knullar? Anita och Sven-Erik? Mm. Nej, det hade jag ingen aning om. Mm. Då vet du nu då. Varför tror du att Svempa gör det? Därför att han är passionerat förälskad i Anita. Kan man vara det? Kan man vara för passionerat förälskad i en sån som Anita? Kan man det? Du menar alltså att han är ihop med henne bara för att han ska få makt? Och att han inte egentligen vill ha henne? Bra, Hasse Claes, bra. Ta av dig. Vad fint, det är ju en gammal... Det är ju en gammal... bensinstationsföreståndarjacka. Nej, det är en journalistjacka. Journalistjacka? Ja, jag har min journalistjacka här. Nu har du din egen. Ta på den. Gud, faktiskt med pepparkaka. Oj. Jag var rädd om den biten. Men kan du få lite? Kan han få grisen? Svinksagris. Grisesvinks, detta. Ska vara... Här har vi en klöve. Där har vi en vanlig tass. Det ska vara liksom lejonkropp med griseknor. Så ska det vara. Sex idag. Imorgon kommer sju. Men nu är jag här. Jag är någon annan rolig kille.
var lite roligt. Så ser gott nu och ha en trevlig kväll.